Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Den 11 till 12 mars så arrangeras en helt ny golfmässa på Karlstad CCC, Scandinavian Golf Fair. Bakom satsningen ligger, förutom Karlstad CCC, Bryngfjordens golfklubb, Karlstad golfklubb, Sommaro golfklubb, Golfstore Karlstad samt Pro Quality Bryngfjorden. Och det blir utställare som visar det senaste inför golfsäsongen samt inspirerande seminarier och mycket mera. Vi själva kommer att vara på plats och monter så att säga, från klubbens håll. Men sen kommer det att vara även våra hårdvaruleverantörer. Det kommer att vara våra, både nationsförbund och distriktsförbund som kommer att vara här. Så att, men det kommer att bli en ganska komplett mässa, tror jag. Anders, fyll på där. Det kommer ju förhoppningsvis, det är en möjlighet för folk att mötas kanske strax för säsongen. Ja, det borde vara superintressant efter de två konstiga år som vi har haft nu och komma ut och träffas igen när vi har möjlighet. Och för att fylla i lite mer, då, det är ju flera av våra leverantörer som även riktar sig till privatkonsumenter. Så mässan är ju till för golfspelare och folk som är nyfikna på golf. Mm. Mm. Och dessutom inga åldersgränser åt något håll, utan det kommer vara unga och gamla. Unga och gamla. Så att, vi hoppas och tror att det här borde vara liksom helt rätt i tiden. 11-12 mars, det borde vara perfekt. Golfen också här då, den slog ju rekord förra året. 2004 var förra rekordet, men nu slog han cirka 1000 personer igen. Golfens framfart, Mattias. Ja, men det är väl fantastiskt. Och på något sätt, vi får vara ödmjuka givetvis med allt spektakel som har varit på vägen här. Men det är ju det som du säger. Det har ju varit en utomhusidrott som vi har haft möjligheten faktiskt att kunna utöva. Så att det är jättekul för oss och alla klubbar runt om i Sverige. Fredag, lördag också då kommer det att bli. Mm, det blir trevligt. Vi öppnar väl här vid lunch på fredagen. Ja. Cirkus. Vi tror att det kommer bli två jätteroliga, trevliga dagar. 13-20 då på fredagen och 13-20 och 10-17 på lördag. Det är då, vilken dag kommer det att smälla mest på, Anders? Ja, jag tror på fredag, för där kommer vi ihop med CCC kommer vi köra lite after work där med lite roliga grejer och inslag på. Så att det jag tror många, framförallt de som bor nära, så tror jag fredagen är en höjdare. Mm. Och lördagen kanske är de som har lite längre att åka hit då. Nu börjar ju snön försvinna också, då börjar golfarna bli sugna. Och så är det ju. Man får lite vårkänsla nu redan. Så att, sen är det en bit kvar ändå utom säsongen. Men det är väl ett perfekt läge att kunna träffas och möjligheten att titta på utrustning och få mingla. Det är väl fantastiskt. Vi pratar om vecka fram i tiden. Det är 11-12 mars, då, fredag, lördag. Då är det nära. Mm. Ja, men så är det ju. Verkligen. Ja, det ska bli jättekul. Ja, det här är någonting som vi har sett fram emot och vi har planerat den här förut, men nu har den ju fått vila den här mässan i två år på grund av pandemin då. Så nu är vi riktigt sugna på att träffa alla värmländska golfare och tillresta. Vad härligt att det är igång! Absolut, vi är så spända och så exalterade. Ja, det ska bli skitkul. Det här är ju liksom, det här har vi väntat på ganska många år nu. Vi har planerat under flera år. Ja, vad säger du här nu då? Golfmässa här också då? Ja, men det ska bli superkul att få välkomna dels alla utställare. Fått ihop ett bra golv tycker jag. Och sen också förhoppningsvis väldigt mycket folk som kommer att besöka oss. Vad gäller det när man ska hit, Maria? Ja, alltså det som jag tycker känns jättekul det är att vi har lyckats hitta liksom bredden i utställarna. Vi har ju till exempel Värmlands golfförbund här som kommer stå precis bakom oss här. Har en ganska stor monter. De har lite fokus på barn och unga. Självklart är vuxna också välkomna. Men just för att liksom täcka in den målgruppen också så att de ska ha någonting kul att göra när de är här. Sen har vi många klubbar som har signat upp sig. Vi kommer ha Husbilslandet som kommer vara här med husbilar. Sen har vi också seminarier här uppe på nästa plan. Och det känns jättekul att kunna erbjuda lite mer när man går på mässa så att man får med sig någonting mer när man går härifrån. Och där har vi försökt ha fokus på liksom de här fyra delarna egentligen av alla sporter när man tittar både på
hjärnan. Man måste kunna ha psyket med sig. Så vi har med Johan Plate som ska prata om golfens psykologi och hur man blir en bättre golfare genom att tänka. Mm, det är ju inte bara liksom golf. Det kan vara bra ena dagen och så funkar det inte nästa. Men det är det som är så härligt också med den här sporten. Oavsett om det går bra eller dåligt så vill man ju ut och spela mer. Så att, ja, det är en härlig utmaning. Lite med tanken med det här är ju att man kan byta lite erfarenheter och kanske kan lägga till någon pusselbit här. Ja, men så är det ju också. Det är ju inte bara att man vill träffa de utställare som är här, utan man kommer också få träffa mycket annat folk som också är golfintresserade. Och vi kommer också ha en AV på fredagen där man kan chitchatta med sina kompisar och ta en öl kanske. Mm, och vi står nu, här kommer vara en del av, ska vi säga, mässområdet. Absolut, vi kommer ju ha utställare både i lobbyområdet men även inne i hela restaurangområdet. Där kommer vi också bygga upp, vad blir det nu, Imer? 4 slagburar som kommer vara där inne. Ja, precis, stämmer det. Det är alla de största märkena egentligen då, Callaway, Titleist, Cobra och TaylorMade som kommer att ha varsin slagbur där man kan testa lite utrustning och sådär. Custom fitting har blivit stort och det är ju en del av det här, men ungdomar, till exempel juniorer, kan ha en putt-tävling. Ja, men precis. Det kommer Värmlands golfförbund också arrangera på sin monter. Så det kommer vara en hel del aktiviteter där. De kommer också ha en slagbur på sin monter där de kommer ha till tävlingar och så. Så det kommer bli jättekul, tror jag. Och ingång, precis som vanligt. Den är precis som vanligt i entrén, ja. Det jag skulle tipsa om där är dock att förköpa sina biljetter. För det kan ju bli köer här på dagen. Plus att vill man boka custom fittings med de här leverantörerna där så kommer man bara kunna göra det innan. Man kommer kunna göra det på mässan, men vi tror att de kommer försvinna snabbt. För det är de som har förköpt biljetter som kommer få möjlighet att boka in sig där. Världsklass. Det kommer det bli. Ja, alltså jag kan inte bärga mig. Så kul ska det bli. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.